Hejsan! Idag tänkte jag göra ett kort. Det kommer att gå lite i maskulin stil, lite vintage. Och sen har jag en plan med en skiss som lite snabba drag sådär. Nu är det inte rätt proportioner, men om jag tar ett mönsterpapper sådär någonting. Sen river jag det. Och sen här kan jag ha en bit bokpapper. Mönsterpapper. Och så kan jag ta nästa mönsterpapper där. Så någonting. Och sen här någonstans på mitten. Så kan jag ha focal point. Och då kan man ju göra det i vilken stil som helst. Och jag tänkte göra denna på en svart kortbas. Tim Holtz, han kom ut med såna här små telefon och skrivmaskin. Jag tror det är en klocka och en bil och lite sånt. Movers and shapers. Så jag tänkte använda skrivmaskinen och jag har stansat ut igen. Svart kardstock. Se om det blir bättre om jag gör så. Jag tror nästan det. Den stämpeln jag har använt är från Reprint.
har stansat ut Grattis. En stans dice från Mandis. Jag har en bit sånt brunt omslagspapper. Vi tar tejp här. Så sätter vi den där någonting. När det är sånt här smått så kan det vara svårt med lim. Den här pennan är bra alltså. Jag har en punsch med hörn. Jag tycker när jag inte liksom känner att jag vet vad jag ska göra, då sätter vi lite hörn. Sen har jag Tim Holtz kugghjul. Sen ton dice. Då är jag färdig med mitt kort och jag blir nöjd med hur det ser ut. Men är det ju som så att jag brukar oftast göra flera stycken bara för att. Så här använder jag svart kortbas till det kortet. Jag var tvungen till att testa hur papperna och layouten alltid bara blev på en kraftfärgad kortbas. Och den fina bilden, den är från Reprint. Det är egentligen en sån bild, men jag klippte ut runt om. Och så satte jag den på lite sån här räfflad kartong. Och kardstock. Men som ni ser så är det samma papper. Bokpappret är där. Det enda som är skillnad är färgen på hörnen. Ja, svart och kraftfärgat. Finns ju vit kortbas också. Så då var jag också tvungen till att testa. Också från samma ark med bilder från Reprint. Här gjorde jag lite ljusare kugghjul och lite ljusare hörn och så fick de lite bling i brunt. Så det är liksom tycke och smak. Men de var roliga att göra. Och det är alltid roligt att se hur de kan bli olika. Tack för att ni tittade. Hej då!